tillsammans. Gud, igår så fick jag såna med sminket på mig. Så jag drog bara av lösfransen. Men så har jag sovit med foundation och mascaran och concealer och allt det där. För att jag hade inga handdukar rena. Så idag måste jag verkligen tvätta jättemycket. Och den här dagen tror jag kommer bli så nice. För jag har ingenting planerat. Alltså inga möten, ingen middag, ingenting. Och det är jättefint väder. Alltså ser ni? Det är helt blått. Gud, vi måste gå till balkongen och kolla på solen. Kolla! Det här är vår väder. Som jag har längtat alltså. Jag blir så taggad på livet. Gud vad härligt, jag måste prioritera att gå ut på en härlig promenad idag. Bara få D-vitamin och få frisk luft. Åh gud vad fina blommorna är. Eller de där bladen, jag älskar ju det där. Ja men så idag så tänker jag att jag ska bara svara på massor med mail. Och så ska jag redigera en video. Nej, två videos. Och så ska jag börja dagen med en god frukost tänker jag. Jag tror att jag ska göra en smoothie bowl idag igen. För det var så gott med sån här müsli på och sånt där. Och så ska jag försöka fixa det här. Ni vet, spackla igen alla de här hålen. Och så är det en glödlampa där uppe som har, eller en spot eller vad det heter, som har gått sönder. Så jag ska byta den. Den lägger jag fram här. Och så ska jag fixa med mina groddar. Och så ska jag vattna min lilla blomma. Gud, jag ska bara ha en sån här härlig dag. Jag ska hitta en massa räkningar också som jag måste betala. Åh. Gud vad fint det är. Men alltså, hörni, jag har vaknat upp på det bästa humöret man kan vakna upp på, inser jag nu. Allting, jag bara, gud vad fint, och vad bra, ja, frukost. Och den här tröjan, är inte den fin också? Så har jag lite så här, en liten spets-BH så här under. Den är från en sida som heter White Fox Boutique som jag har jobbat med tidigare. De har jättelånga ärmar som blir, är lite så här större. Alltså jag tycker att den var nice, bara som en så här mysig hemmatröja liksom. Okej, dagens smoothie. Nu har inte jag något frysta blåbär längre. Ja. Kommer ni ihåg att jag köpte såna här aronia bär. Undrar om jag ska testa. Jag provsmakar först ett sånt litet bär. Jag vet inte vad aronia bär är. Jag bara tyckte att det lät spännande. Så här ser de ut som blåbär typ. Jag gör en smoothie bowl med aronia bär, lite aronia bär och hallon och banan. Och så ska jag ha hampafrön. Koko. Ska jag ta lite spirulina också. Det är ju så nyttigt. Jag tog ett par dadlar också och så ska jag ha in lite mandelmjölk. Woho! Kolla här. Ser inte det här asgott och nyttigt ut? Nu har jag precis redigerat klart den första vloggen, den som jag ska då publicera nu direkt på YouTube. Och så nu så tänkte jag redigera den vloggen som jag då ska publicera klockan 6 imorgon bitti. Och ja, solen har gått i moln, jag har fortfarande inte kommit ut från lägenheten, så jag hade så mycket planer i morse, men så, jag vet inte, så bara tog det jättelång tid att hålla på att redigera och sitta och svara på alla mejl och allt sånt där. Men nu käkar jag i alla fall lite lunch. Häromdagen så gjorde jag en, alltså spaghetti med, eller så här, sån här pasta, jag vet inte vad den heter. Pasta med köttfärssås. Och så är det bara massor med spenat på. Och så har jag haft på lite sån här bjäst. Alltså jag får panik på att dagarna bara försvinner. Alltså nu börjar det bli mörkt ute. Klockan är 5:50. Jag har alltså knappt, jag har kommit halvvägs i redigeringen på min video som ska upp imorgon. Och om en timme kommer Anders, då ska vi laga mat. Gud, alltså den här dagen bara försvann. Jag blir så stressad av att dagarna bara försvinner. Hej. Gissa vad Anders har köpt här då? Sushi.
Åh, vad gott. Nu har jag äntligen redigerat klart. Alltså den här dagen blev verkligen inte som jag trodde i morse. Du skulle ha hört mig i morse, Anders. Jag var verkligen så här överlycklig över att det var sol ute och bara wow, alltså jag har vaknat på det bästa humöret någonsin. Jag ska gå ut på promenad, det ska ju vara den största godaste frukost och så ska jag bara, alltså vara hemma. Alltså jag var så speedad och taggad i morse. Och alldeles nyss så bara, Anders! Du kan inte säga att vi ska gå och lägga oss om du inte menar att vi ska sova. För att Anders sa typ så här: jag trodde vi skulle gå och lägga oss 9:00. Jag bara, och sova? Jag är inte trött. Han bara, nej men gå och lägga sig. För Anders menar gå och lägga sig och kolla på film. Och jag bara, nej men så kan man inte säga. Du blir jättearg liksom. För att jag är så, jag vet inte. Det blev stressigt idag. För att jag förväntade mig att jag skulle gå ut på promenad och grejer. Och så bara, blev det inte så. Men. Det blir bra ändå. Status på mina groddar. Oj, det lät så mycket. Jag trodde du ramlade. Status på groddarna. De ska nog växa lite till. En eller två dagar till. Sen så kommer jag äta upp dem. Så gott. Nu då? Damn you. Du skämtar. Den sitter perfekt nu. Men den vägrar funka. Den kanske är trasig då. Det kanske, den där glödlampan kanske också är trasig. Nu ska vi... Va? Lian, hennes också. Jaha, vi ska kolla på Paneviks nu. Kul, kul. Istället för att svara på en dagens fråga så har jag en dagens fråga till er. För att, herregud vad ni har skrämt upp mig de här senaste veckorna. Med era skräckhistorier. Om visdomständer. Alltså jag har fått så mycket mejl och så mycket kommentarer från personer som har berättat hur det har gått till när de har opererat bort sina visdomständer. Och folk skriver att de inte har kunnat äta liksom på, alltså bara äta flytande då på flera veckor. Och det förstår jag att man måste göra i början, för det blir som ett hål. Oj. Men folk skriver att det alltså gör fruktansvärt ont. Folk skriver att de har svimmat liksom när bedövningen har gått bort och liksom varit sängliggen. Att de har inte kunnat jobba på 2 veckor, skriver folk. Alltså, och jag bara undrar, är det så för alla? För att i så fall vågar inte jag operera bort min... Alltså, och jag ska ju vara vaken också. När, de ska ta bort 2 stycken. Och jag ska vara vaken i tanken. Jag vill inte att ni ska ljuga för mig och skriva att det är bra. Ifall, alltså, att det inte gör ont ifall det gör ont. Men alltså, gör det verkligen så ont? Ska jag skita ut och ta bort dem? Eller jag måste göra det någon gång i livet, men jag blir jätteorolig. Så berätta gärna om era erfarenheter av att ta bort visdomständer nere i kommentarsfältet. Den här dagen blev jättemärklig för mig. För att när jag vaknade så var morgonen så himla lugn. Och det var sol och jag skulle gå ut på promenad. Och jag var på världens bästa och mest hypade humör. Och sen så bara slutade med att jag bara satt framför datorn och jobbade hela dagen. Det var supertråkigt, men jag fick jättemycket gjort, vilket betyder att jag inte kommer behöva sitta vid datorn imorgon. Och imorgon kommer det bli superkul, för då ska jag göra massa utmaningar. Och jag vet att det är, alltså det kommer bli så bra. Ni kommer gilla vloggen imorgon alltså, när jag gör lite utmaningar som ni har skickat till mig. För att ni har skickat mig riktigt, riktigt bra utmaningar. Tack så mycket för idag. Vi ses imorgon igen. Hej då! Hey, hey.